Om jag som lärare har gjort en nätkurs och känner mig pressad att överlåta upphovsrätten till min arbetsgivare. Om vi inte har gjort något särskilt kontrakt utan jag överlåter upphovsrätten, så då innebär det för min arbetsgivare, alltså den som tar emot upphovsrätten, arbetsgivaren får i detta fall inte göra ändringar i det verk som jag har överlåtit. Är det frågan om PowerPoint och jag har mitt namn, det finns årtal och datum, så då har inte mottagaren rätt att modifiera det här på något vis. En nätkurs ska inte få förändras, det måste finnas i ursprungligt skick. Min arbetsgivare, alltså upphovsrättens mottagare, skulle inte heller få ge upphovsrätten vidare. Det här alltså gäller i det fall att inga kontrakt har gjorts kring det här, utan man har enbart kommit överens skriftligt om att jag överlåter upphovsrätten till, i det här fallet, min arbetsgivare.